Välkomna till Avspark. Klockan är 20.30 och det är 15 minuter kvar till matchen på Friends i Nations League mellan Sverige och Frankrike. Vi sänder direkt här från en studio i Stockholm och det blir gäster, det blir spelarintervjuer och det blir tävling. Och så ska vi ringa upp och snacka lite med Glenn Hussein, den gamle legendaren från landslaget men också den gamle elektrikern. Jag heter Jonas Malmborg som ska guida er genom detta. Men först, inget direktsänt sportprogram är komplett utan en tittartävling. Där ni som sitter framför datorerna, smartphonesen eller tv-apparaterna har chansen att vinna. Inte vad som helst, utan en signerad landslagströja. Det är bara att mejla in till avspark@rexell.se det rätta svaret, om ni kan det förstås. Så kommer vi att utse en vinnare i slutet av denna livesändning. Frågan på tittartävlingen är som lyder. Hur många watt är en hästkraft? Kan ni rätt svar så mejla in ert svar fort som tusan. Hur många watt är en hästkraft? Ja, men först så ska vi vända blickarna till Friends Arena i Solna där vi har Johan Cederbrant från Svenska fotbollsförbundet med oss på videolänk. Hör du mig, Johan? Hallå! Jag hör dig jättebra. Välkommen till programmet. Tack. Du, Rexell är ju officiell partner till Svenska fotbollsförbundet. Berätta, vad innebär det här partnerskapet egentligen? Ja, förutom att Rexell synas väldigt mycket på arenan och så har vi startat ett initiativ som heter Energiinitiativet där vi tillsammans med Rexell försöker hitta ett antal föreningar. Vi har 1500 föreningsägda anläggningar runt om i Sverige. Där vi gärna vill byta ut belysning mot ny i syfte att få ner förbrukningen då. Och på det sättet kunna ge pengarna på ställen istället. Det låter som en win-win. Ja, verkligen. Härligt. Det är det. Du, man ser bakom dig där på Friends att det är tomma läktare. Det är speciella omständigheter som den här matchen spelas i. Berätta, vad tror du att vi kommer få se för match idag på Friends mellan Sverige och Frankrike? Jag tror att det är två väldigt taggade lag som är här. Mm. Det är ju ändå ytterst så är det en VM-plats som står på spel. Och parallellt med den här matchen går ju Portugal, Kroatien i vår grupp. Vi spelar nu med dig i A-gruppen. Förra året spelade vi i B-gruppen. Och då vann vi den gruppen och kvalificerade oss och kunde komma in i A-gruppen. Jag tror att det ser ut att vara väldigt taggade lag som är där ute. Det är mer än en vanlig vänskapsmatch. Tack för att du var med oss, Johan Cederbrant. Vi håller tummarna. Stort tack att du får vara med. Tack. Då håller vi tummarna för matchen ikväll. Ja, det gör vi. Definitivt. Ja. För några dagar sedan så hade vi en exklusiv intervju med landslagets Albin Ekdal. Och här kommer hans tankar om kvällens match. Hur ska ni klara av så individuellt skickliga spelare som Griezmann, Coman och Mbappé? Vi har gjort det förut. Vi vet att vi kan mäta oss mot de allra bästa. Vi har ju slagit Frankrike hemma på Friends tidigare. Så att vi räds inte någon, men vi har ju såklart stor respekt för ett lag som Frankrike och dess otroliga offensiva kvalitet. Men vi vet att vi är otroligt starka som ett lag. Både defensivt och offensivt. Vi kan klara av vilket lag som helst om vi har en riktigt bra dag när alla gör sitt jobb fullt ut. Så att vi har stark tro på oss själva och med det så ser vi fram emot matchen helt enkelt. Vem kommer föra matchen?
är det väl ingen vild gissning att Frankrike har förmodligen lite mer boll än oss. Men det betyder inte att vi kommer backa hem. Vi kommer inte bara fokusera på att försvara oss, utan vi vill också anfalla, ha bollen och låta fransmännen springa och jaga också. Vi har den kvaliteten i laget att vi kan hålla i bollen och låta dem jobba också. Så att förhoppningsvis får vi en jämn och rolig matchbild där inte bara vi ligger i defensiven. Och det tror jag inte heller. Tack så mycket Albin Ekdal. Vi ska släppa dig vidare. All lycka. Tack så jättemycket. Ha det bra. Detsamma. Det var Albin Ekdal och nu har jag med mig Glenn Hussein här i FaceTime-luren, eller vad man ska säga. Ja, Glenn. Albin Ekdal, han var ganska full av självförtroende inför den här matchen. Vad tror du om Sveriges chanser mot detta stjärnspäckade Frankrike? Jag tror att de får jävligt tufft. Jag kan tänka mig 2-0 Frankrike. Det är inte lätt alltså. Men kämpar de så kan de se till sig kanske 1-0. Ja. Men Frankrike bör vinna den här matchen med 2-0. Okej. Okay. Vad tror du om, du är själv gammal mittback, vad tror du om den svenska backlinjen med Nilsson Lindelöf? Har de möjlighet att stå emot den franska anstormningen? Ja, Harry Lindelöf. Han gjorde en jättegrej. Han växte för mig. Jag tyckte att han var så jättebra i United, men fy fan. När han sprang i kapp där den jävla... Det var en dam som han tog en tjuv. Ja, i Västerås. Han tog en ficktjuv. Jo, han växer för mig. Herre jävla. Det var en 80-årig kärring som blev rånad och han springer i katten, den jävla idioten. Ja. Och bara däckar han. Fy fan alltså. Respekt. Respekt. Vi får se om han... Du, men Glenn, du är ju gammal fotbollslegendar, du har spelat i Liverpool, Blåvitt, Eindhoven, Fiorentina, men det är inte så många som känner till att du är gammal elektriker. Nej. Hur var Glenn Hussein som elektriker, kort? Jag kunde ingenting. Det var kortslutning i hela Göteborg när jag höll på det, men jag kan en historia däremot. Jaha, ja, det får gå fort i sådana fall. Ja, kom här. Varför har en elektriker så gamla syskon? Ingen aning. De är sladdbarn. Härligt. Du, tack Glenn Hussein. Vi håller tummarna inför matchen. Vi hoppas att du får fel i dina förutsägelser. Ha det gött. Hej. Tack för det Glenn Hussein. Hörrni, nu är det dags för mig att vända mig till våra två gäster som vi har här idag. Det är två stycken av Rexels leverantörer. Jag säger välkommen till Mattias Halvarsson från Garo. Tackar. Och Mikael Bill från Schneider Electric. Det är sant, tack så mycket. Vad känner ni inför den här matchen? Är ni nervösa? Ja, givetvis. Jag tror det blir tufft. Det tror jag. Och framförallt tror jag med tanke på tomma läktare. Det hade varit bra med ett fullsatt Friends. Den 12:e spelaren hade vi nog kanske behövt. Ja. Men kan vi hålla tätt första halvtimmen så kan vi kanske ha chans på kryss. Ja. Mikael, vad tror du? Jag håller med Mattias. Men funkar backlinjen som vi pratade om tidigare? Och sen några bra kontringar, lite vändningar. Så något fast läge kanske. De snabba omställningarna blir avgörande. Vi pratade om tomma läktare här tidigare och den 12:e spelaren som då uteblir. Vad den här coronakrisen som vi har haft, hur har den påverkat er på Garo skulle du säga? Hur har det senaste halvåret varit? Det har ju påverkat oss som företag, som alla företag givetvis. Framförallt vi på försäljning. Det är inga fysiska möten utan allt sker oftast via digitalt. Vi har Teams-möten och Skype-möten och vi jobbar mycket människor, affärer görs våra människor. Så att... Men är det fortfarande samma efterfrågan där ute? Hyfsat faktiskt. Ja. Projekten som var påstartade rullar ju på. Så att jag tror att det kanske kommer bli värre i slutet på det eller början på nästa år. Mm. Så att fabriken rullar på, men många jobbar ju hemma. De som kan jobbar ju hemifrån och sådär.
Garo är ju ett Gnosjöföretag och man pratar ju om Gnosjöandan när det är tuffa ekonomiska tider, att man liksom hjälps åt även om man är konkurrenter. Har du märkt av Gnosjöandan senaste halvåret skulle du säga? Jag sitter ju i Stockholm givetvis, men mina kollegor där nere, ja men givetvis, många har ju korttidspermitterat och det har ju inte vi gjort där nere. Mm. Utan vi har ju satsat mycket på utbildning, internutbildning. Vissa får prova på i fabriken, kanske andra ställen. Så att mer intern utbildning istället för korttidspermittera. Du, en klurig fråga. Om Garo vore en fotbollsspelare, vilken fotbollsspelare skulle Garo vara då? Kanske ett tråkigt svar, man skulle vilja vara Zlatan eller något. Men Jonas Tern. Jonas Tern alltså. Ja. En smålänning. Mm. Jag tror han kommer utanför Värnamo. En trygg mittfält, en motor i maskineriet. En mittfältsdirigent som kan gå både offensivt och defensivt. Precis. Gör inte bort sig, kanske inte den som gör en klackspark, men gör inte bort sig heller. Så att. Ja, jag tycker, bra motivering. Mikael Bill, om Garo är den lilla envisa uppstickaren från Småland så är ni det stora PSG skulle man precis. Nästan kunna säga. Med. Ni har 135 000 anställda runt om i världen och är liksom en branschgigant. Mm. Märks det i din dagliga verksamhet här hemma i Sverige? Ja, men det gör det verkligen. Alltså Schneider är en jättemaskin och finns i fler än 100 länder. Och vi har mycket interaktion med många medarbetare internt som driver utveckling och annat. Så att, absolut märks det. Mm. Har krisen varit stor då i det här den stora jätten? Har den skälvt på grund av corona? Ja, men det är såklart slaget och jag kan inte göra ett antal med Mattias. Men jag tycker ändå vi har hållit ihop det bra och bryter man ner det till Sverige så har det ändå varit det som har kommit ut av det här är positivt den digitala transformeringen. Mm. Att interagera med kunder och lösa saker och fantastiska inspel från medarbetare om lösningar för att både få fram produkter och möten. Ni behöver inte fara och flänga lika mycket som ni gjorde tidigare. Lite mindre resor blir det. Ja. Du, jag ställer samma fråga till dig som till Mattias. Om Schneider Electric vore en fotbollsspelare, vem skulle den vara då? Ja, nej men jag tänker vi är ett stort bolag och finns i hela världen. Så att för mig blev det Henke Larsson. Jag tror det skulle passa bra. Intressant. Motivera. Han är ju en vad ska man säga, ödmjuk, strategisk. Och där man tänker att där har ju fötterna fått tala, tänker jag. Mm. Och det är så vi tänker med våra produkter, att det ska bara fungera. Och han är bra på att lyfta andra, driva. Och där tycker jag Schneider är spot on. Okej. Okay. Ja, bra motivering där också. Jag undrar, jag tänker... Det är lite roligt att ha er här som representerar de här två olika företagen. Den lilla uppstickaren i form av Garo och sen så den stora bjässen som dessutom är fransk. Det var lilla Sverige mot stora Frankrike. Är det så när ni träffas? Ni är gamla rexellare bägge två. Är det David mot Goliat som möts här? Vad säger du Mattias? Som bolag är det väl kanske lite David mot Goliat, men jag tror på hemmaplanen så är vi... Vi krockar ju på vissa produkter, eller krockar. Jag tror att konkurrensen, det gynnar ju oss. Jag tror att det driver också att vi blir bättre båda två. Mm. Men jag tror att vi, eller Garo är en ganska god konkurrent till Schneider på vissa ben. Verkligen. Och jag tror att dynamiken mellan ett mindre bolag som jag tänker kan vara ganska snabba i förändringar, nya produkter, driver ju på större bolag. Och, så jag tror det är bra för samarbetet och för branschen framförallt. Mm. Så att, verkligen. Hörde, nog snackat om elbranschen. Vad känner ni? Ni är ju bägge två fotbollstokiga, håller på Tottenham och ni bägge två har varit utomlands och tittat på mästerskap och följt svenska landslaget. Vad tror ni om matchen? Håller ni på Albin Ekdals prognos eller Glenn Husens? Vad säger Mattias? Jag vill ju hålla på Albins, men Glenn verkar ju vara en klok man, så att, ja, tyvärr, jag tror att det blir tufft, men 1-1 får jag hoppas på. 1-1, vad säger Mikael? Jag är inne också på 1-1, men ett bra försvar, funkar det? Då, och några bra vändningar uppåt, så ja, men, jag är också på 1-1, jag tror verkligen det. Sverige har ju historiskt en förmåga att lyfta sig mot stora lag. Exakt. Ja.
Kul, den som lever får se. Det börjar bli dags för oss att runda av. Men först så ska vi ju ha ett rätt svar på tittartävlingen som vi utlöste i. Och här kommer studiomannen med den lyckliga vinnaren. Och det här namnet låter nästan lite franskt. Men vinnare av den signerade fotbollströjan är Stefan Cantardier. Kanske franskt uttal, Cantardier. Jag vet inte. Han svarade rätt. En hästkraft är 735,5 watt. En duktig Rexel-medarbetare eller leverantör eller kund. Vad vet jag. Grattis Stefan ska vi säga. Jag tittar på klockan. Hon är 20:45. Det börjar dra ihop sig till match. Och jag tackar er för att ni har kommit hit. Tack så mycket. Och tack till er som har tittat. Ni kan byta kanal alldeles snart. Men titta igen på tisdag 20:30. För då är det Sverige-Portugal också från Friends Arena. Och naturligtvis sänder vi direkt även då. Missa inte det. Tack för att ni tittade idag. Och tack för att ni kom. Tack så mycket.